hvor mange Isak Even tror du ligger sånn her akkurat nå. Vent litt. Wake up and smell the coffee. Is your cup half full or empty? When we talk, you say it softly, but I love it when you're awfully quiet. Jag bara bli här inne och där för alltid. Kan man det? Det kan man. Hallå? Hallå? Show.